Jag trodde att bröstcancer var ett straff från Gud. Ja, det är en kulturell tro i Kongo. Det är fortfarande tabu för att ingen vill vara isolerad. Det är många som inte vågar prata om det. Man tänker att du har gjort någonting fel. Jag heter Therese Kamani. Jag är 41 år. Jag är från Kongo Demokratik, Kinshasa. Så jag är stödperson för bröstcancerföreningen Amazona och är ordförande till föreningen Therese Lisungi. Jag är ensamstående. Jag har 4 barn. Jag har bott i Sverige sedan 99 och jag bor i Stockholm. När jag fick beskedet att jag hade bröstcancer, jag var typ 29 år. Jag hade ett sår på bröstet när jag hamnade min dotter, min fjärde dotter, när hon var 4 månader gammal. Sen jag gick till vårdcentralen för undersökning. De skickade mig direkt till Södersjukhuset för undersökning och mammografi. Därefter jag fick veta att jag hade bröstcancer. Så jag var ganska ung. Ung mamma med 4 barn. Jag tappade lust. Jag var mycket rädd. Så jag tänkte att jag skulle dö och lämna mina barn som jag älskar mycket. Eftersom jag hade ingen kunskap om sjukdom. Jag var också deprimerad. Jag visste inte vad jag skulle göra. Och jag tänkte mycket om livet. Att livet skulle ta slut. Det var bara min syster som fick veta att jag hade bröstcancer. Och min familj fick veta efter några månader. Jag fick stöd från min familj, men inte från mina vänner. Ingen ville prata med mig. Mina vänner tyckte att det var mitt fel. Och några brukade säga att jag fick ett straff från Gud. Så det var svårt att kunna acceptera mig igen. Det är därför. Så jag blev typ ensam med mina barn. När jag fick min diagnos, jag berättade inte till mina barn för att jag ville inte sörja dem. Och jag ville kanske skydda dem. När jag fick förklaring av läkare att det är bara en sjukdom som man kunde bli frisk efter behandling. Och sen hon berättade också att jag hade tur eftersom jag bor här i Sverige. Alla behandlingar är gratis. Så jag kände mig en tröst man kan säga. Behandling som jag fick för att bota bröstcancer är cellgiftbehandling, strålbehandling och antihormonbehandling. Sen jag blev frisk efter det. Att vara frisk idag, det känns tacksam. Jag är jätteglad att kunna vara med mina barn, se dem växa upp, hjälpa dem, kämpa tillsammans med dem. För jag älskar dem jättemycket. Jag vill förändra synen på bröstcancer genom att informera kvinnor att det är bara en sjukdom. Bröstcancer har ingenting att göra med förbannelse eller ett straff från Gud. Det som är jätteviktigt att man går på mammografi och när man upptäcker bröstcancer tidigt, då man har mycket chans att kunna leva. Det är ganska många som brukar ringa mig för att kunna följa med dem på mammografi och
prata med dem när de har fått besked att de har bröstcancer. Och sen jag brukar också prata med också andra familjer för att kunna bevittna att jag hade bröstcancer, jag lever efter behandling. Det finns också ett liv efter sjukdom. Ja, jag tror att mina arbete räddar många liv, många liv. Jag brukar rekommendera kvinnor att palpera eller känna sina bröst, att göra självundersökning varje dag. Om man måste inte vänta bara på kallelsen. Om man upptäcker själv en knoll eller förändring, ett sår som har svårt att kunna läka, då man kan boka tid till vårt central för undersökning på en gång. Cancer har förändrat mitt liv. När jag har förstått efter den kunskapen jag fick att det är bara en sjukdom. Jag rekommenderar alla kvinnor att gå på mammografi. Var inte rädd att gå på mammografi, för att mammografi kan rädda ditt liv. Bra. Jag tycker vi har det. Yes.